Tjena! Swedaka! Och välkommen till Duckville! Jag har grävt ut en liten källa här där jag börjat med en hel del lådor här för att kategorisera alla saker, men det är jäkligt mycket saker. Jag hade det här ovanför först, men jag var tvungen att flytta ner och det tog ett tag. Jag har hittat diamanter och jag har hittat lite järn. För jag har börjat gräva lite. Sen här tänkte jag ha sådana här barrels där jag har liksom, lite större saker. Om vi går... Vad är detta? Paket? A pretty present chest. Vad kan det vara från? Jag vet inte om man öppnar det bara. Vad tusan? Är jag någon annan här kanske? Jag vet inte. Det är skumt. Hej! Skoffert! Det är du också på servern. Ja. Ja, välkommen till Duckville. Välkommen till Duckville. Tackar. Hur känns det? Hur känns det? Det känns bra. Det är det. Vad trivs du här än så länge? Det gör jag. Det finns en massa att göra. Jag ska bara ta de här äggen. Jag har ju den här, det var någon som sa att det var lite fusk där med magneten. Men jag har ju den mest för att blocken, inte jag kan stänga av den nu. För att blocken inte, eller för att den inte ska bli spam när det ligger block och sådant. Så jag har fått ett paket av dig. Ja. Hur öppnar jag den? Inflyttningspresent fast tvärtom. Oh, högerklick. Nej, men titta. Det är en kista egentligen. Så att... Jäklar, du har ju kört på hårt här ju. Ja, det är sen jag bjöd in det. Här har vi de här crafting clay och sådant. Ja, det, det var de som var det viktiga där, tänkte jag. Men ja. Sen så hittade jag den där lilla andra saken som jag var tvungen att göra den. Plushin där. Den får jag sätta, det får jag, kan man sätta den i sängen eller jag får sätta den här på där får den sitta så länge. Söt den blir. Jag får ha ett nattduksbord sen den kan vara på. Ja, precis. Det här det är ju från DecoCraft och det är ju rent dekorationsgrej då, det är ingenting som man kan använda. Jag tycker de är askiga. Det finns vissa grejer man kan använda. Sängarna till exempel går att sova i. De gick att sova i. Du har testat det. Ja. Jag hade ju mitt kök här innan. Mm. Men här ska jag ha min typ workbench för att bygga såna här saker tänkte jag istället. Ja. Så att jag började på källaren här om du går ner så ska du få se hur det ser ut. Oh. Ja, det är bra ordning. Ja, för så... Eller ordningen vet jag inte, men det är bra att man ser det. Ja, jag har försökt lite i alla fall, fröer och grönt och lite sånt här. Sen har jag med, man kan ha färg och lite mat och sånt på vänster sida. Lite mer nyttosaker till vänster. Jag har gjort en annan production table, en Steve's Workshop-grej. Okej, ja just det, den där. Man kan... Den ska jag också göra. Den är smidig faktiskt tyckte jag, för att då har man ju liksom... Och sen är det den... Du kan välja vilka olika grejer det är va? Ja, jag kan själv lägga i. Jag kan ju lägga i, om man ju går in på upgrade så kan jag ju sätta uppgraderingar på dem och sådant också. Ja, just det. Så att de blir mycket bättre och snabbare och sådant. Och likaså så kan jag ju sätta ingångar och utgångar. Så att med de här funnels-grejerna så finns det som man kan koppla rör på dem. Mm. Så att du kan alltså ha, jag kan sätta trattar här på våningen då för att bara slänga ner saker så autosorteras det till exempel. Om man vill. Jag tänker försöka köra ganska så manuellt. Och sen här tänkte jag då ha såna här lite barrels ut med den här väggen så att här är sakerna, här är ju rätt bra plats annars till min workbench-sak, den här nya som jag tänkte göra. Men jag ska se, jag hade någonting i en kista här också som då kan vi ta ner dem. Men då kanske jag kan bygga den här nu, sen ska vi titta, ska vi gå igenom lite vad vi hade tänkt att göra på serverna. Nu ska vi se här. Då är det den hette workbench någonting. Nej, den hette någonting med bench hette den i alla fall. Deco bench var den. Jag hittade den här. Och det gör jag med en crafting table, en clay och sen en av varje sån här. Eller bara en crafting table och en och du har ju gjort crafting clay. Så att då gör jag en crafting table bara, sen har vi den. Och har jag något trä på mig, inte så jättemycket, men det får jag. Så, och sen, hur var det nu? Den låg i mitten, och sen de, en på var sida. Så i mitten och en där. Undrar om det ska vara någon speciell, nu kollar jag inte vad de skulle vara. Grön, röd, blå. Då är det de som är satt fel. Där! Deco-bench! Den som radar uppe, sa du? Jag funderar på att ha det här nere ändå så kan jag ha prydnader där uppe.
Nu vet jag inte vilket håll jag vill ha den åt så att det är som snyggast. Så. Ja, du ser hur den blir när man... Ja, så det är lite man ska snyggt det där med outlinen. Man ska nu, ja, det gillar jag faktiskt. Man ska nu stå på, om man står på denna sidan och jobbar. Ja. Typ. Ja, så menar du. Ja. Så ja, står du... Ja. Eller, för att den passar inte riktigt i mitten på väggen. Nej. Men jag vet inte om jag kan ta sönder den. Jo, det kan du. Okej, och sen kan jag då fylla på de här färgerna om jag har förstått rätt. Ja, du slänger en färg i taget där uppe till vänster. Jag ska och bara sen flytta på den. Till ner, alltså. Jag ska bara flytta på den ändå. Jag behöver ha lera också, men de där deko-färgerna, ja, de... Jag har hittat lite lera här som jag kan använda. Ja, men så här blir det nog bättre. Kan jag ha en kista här bredvid med lera eller någonting också? Jag har ju den där, annars till höger precis där. Om du vill göra en sån där, ja... Ska vi ta på för någonting? Vi tar den, skriv in den. Var är det? Drop resources lägger vi där och sen trycker på precis. Den. Så att om jag slänger ner en del av dem som jag har här. Så ska vi se hur mycket det blir. Så kommer det upp vad jag kan bygga. Ni ser de här. Ja, den är ju fortfarande mörkad. Håller du skift över någonting så ser du hur mycket den behöver av allting. Mycket det kostar, ja. Men det är kanon. Vad var det mer? Rött var det som jag hade också. Och sen är det clay. Lade du i clay? Nej, det var ju crafting clay var det ju. Ja, då är det ju en del. Ja, och sen var det där kolblock. Den behöver jag inte. Här har du ju ett nattduksbord. Ja, jag ska bara precis lägga i. Vänta, vad la jag guld? För att det tänkte jag att man inte hittade. Det var det här nere. Där. Jag ska nu flytta på den. Om det inte är smör. För att smör till brödet. Vänta, så. Jag slänger väl det här också. Så. Och sen igen där. Ja, jag tror det finns en Ja, det är snyggt om metallerna. Det är varandra. Mm. Jag tror det finns en uppgradering så att man kan se hur mycket plats det är kvar och sådant i de här lådorna. Okej. För de går att uppgradera dem också. Och sen hade vi några ägg där. Och sen några plaron. Från att jag har... Vad går du och gör nu? Nej. Varför händer ingenting? Jag försöker stoppa i. Ja, men du har ju satt... Nej, det var inte den. Jag stoppar i. Nu är det två stycken likadana. Ja, men det var, jag tog en som var tom här. Och skulle stoppa i en annat sorts träd. Om du aktar dig så kan jag... Ja. Är det skiftklicka kanske? Så. Så, nu kan vi ha dem där. Så. Men varför stoppar den inte i det jag klickade på? För att jag har den här. Ja, men det, känner den av vad du redan har? Ja, alltså jag kan inte... Nu ska vi se, jag bara sätter den här stället så. Nej. Du lär dig. Ja. Ja, då finns det ju alltid från Rubiks kub till... Man kan filtrera också efter olika funktioner. Har vi badrum, sovrum, här har vi ju lite olika... parfymflaska kan man, nattdukspegel och borste och kam och sådant. Vanity, här har vi ju sån här typ spegelbord, där har vi en vanlig bedside table. Men det finns ju kanske, det tror jag finns annars så jag kan ha i någon som har någon funktion också. Ja, bibliokraft har vi något. Ja, men om jag tar den, shift for info, ja. Om jag tar den nu, så... Det är roligt att man kan ju sätta den snett och så också lite hur man vill. Ja, jag vet inte om det går med allt, men en del saker. Så, och sen säger vi att jag vill ha sovrummet. Den får väl vara relativt rak, tyvärr. Den kan jag inte sätta snett i hörnet där. Kan du sätta den snett mitt i? Sen så. Där. Ja, det fick bli så. Det var ju lite kul med bordet där också. Så, och sen... Så! Ja, men det här är inga lådor som går öppna dig. Nej. Utan det är mycket av de här är ju rent rekreationsgrejer. Kan man slå sönder den här? Jäklar vad det var hårt. Ja, det är en kista, men jag vet inte om den tappar färgen då. Nej. Nej. Lägg den här så länge. Bara. Och lite annat extra som jag råkade ha med mig. Hälften av facklorna ifall någonting skulle hända. Ja. Vad har vi planerat ihop nu? Här ska jag ju ha liksom vanligt hus än. Detta ska vara grunden till mitt hus. Jag kanske slänger på en våning till eller någonting uppåt senare. Men detta är liksom min bas. Så att om vi
gå ut. Sen ska vi bygga fina vägar och sådant. Men vi gick runt och kollade här. Och hela den här kullen, den var gigantisk. Märkte vi. Du, när vi ändå är här, så titta ner till höger. Ja, vi ska göra det snart. Ja. Hela den här kullen, den går alltså längre bort än ni ser där. Den här kullen, det ska vara staden. Detta blir Duckville här uppe. Det kommer att räcka ett bra tag. Sen så... Ja, det kommer bli skitkul, tror jag. Sen bygger man neråt om det behövs. Ja. Skaffat han valde att flytta in i den grottan, ni vet, som vi har pratat om. Ja, här. Eller tillfälligt. Jag tänkte att det kan vara en miningbas, liksom. Okej, ja. Jag har börjat på andra sidan berget och bara grävt neråt lite. Här, oj, han har ju gjort en hel del testat runder. Ja, om du tittar där på skylten. Så är det liksom... Där är en ja, en hacka det, som står i berg. Det är en mine. Ja, det ser nu på det svart. Det ser jag här. Ja. Där. Jag kollade på träet. Vad det var för mönster. Ja, precis. Då ser det snarare ut som karta eller någonting. Det är Italien där nere till höger. Har du gjort en liten parkbänkt? Ja, jag har testat några grejer. Rustning har du satt där helt random. Ja, det är inte en rustning. Det är en egen staty bara. Okej, ja. Liten odling här. Pressure plate. Dörren har du gjort i carpent. Och en TARDIS. Givetvis körde han en TARDIS. En liten R2-D2. Ja. det här är sängen, ja. Den går att sova i. Så jag gör det för det var natt. Okej, natt i natt. Då går vi snoka här. Oj, han har byggt in något så. Och sen din pool. Du snackar om att ha någon underjordisk pool där. Och det var Jens. Ja. Och här har du bara lyst upp lite och börjat. Ja, nej, där är trappen ner till våran eller till. Ja, till okay. Abandoned Mine där nere sen. Ja, okej, okay, ja. Nu fick jag inte med mig någon hacka eller någonting här. Det kan du på mig om du vill. Men vi kan ju gå ner och titta. Eller säg det var någonting annat vi skulle göra. Också ju, men jag vet inte om vi tar det. Har du sett den här? Byta. Builder, ja. Builder. Jag lite hastigt fick jag för mig att det fanns någonting sådant. Men jag kommer inte ihåg vad det var till. Jag har gjort en sån här ryggsäck. Ja, vänta det till... Den får du inte. Du får bara titta i den. Oh, Jesus! Det har fått ens plats här. Jag måste alltså förminska mitt interface för att se hela. Då ska vi se. Så, nu är det lite litet här, men kolla den här megaväskan han har gjort. Jo, där har du en del utrymme, ja. Det är tråkigt om du dör med den. Jo, det är det. Men jag kommer ju inte stoppa i... Ja, det kommer jag att göra, men när jag springer hem så tömmer jag det. Ja, det var compact storage den var till, ja. Jag tänkte göra några kistor, kanske inte så stora, men lite större kistor. Nej, för att där har du ju de här drawers som jag har gjort. Då behöver jag bygga en builder för att kunna uppgradera mina birch drawers och sådant. Nu ska jag se, bibli. Kompakt. Så. Vad jag kan... Det var någon... Men här är ingen upgrade. Nej, det där är en... Ja, men det ska finnas någonting... Vänta, storage... Jag får att de... Det var någonting med de här jäkla compact storage man kunde uppgradera kistor. Det var nog de här kistorna kanske jag tänkte på då. Och sen ryggsäckarna då, ja. Ja, från där bygger du färdiga. Men det finns... Ja, men storage upgrade har du. Till som verkar vara till låd. Jag ser inte den någonstans. Ja. Men jag ska söker inte så. På vänta. Sök på storage sökte jag på där, ja. Och där har vi upgrade. De är till Jabba, ja. Men det, vänta, Jabba är det ju inte jag har. Det är ju de här storage. Nej. Men där är jag också, ja. Increase storage. Nere. Ja. Du har ju och där är templaten man behöver också. Jag har inte kollat så mycket på det, men den där med lite redstone-signal på där. Eller shows, visar när den är full och visar hur mycket det är. Status upgrade. Ja. Fill level är ju den man... Ute efter helst ju. Ja, precis. Ja. Och sen den där void då... Nej, den ville man inte ha. Man vill ha kvar grejerna. Japp. Jag råkar uppgradera till den. Ja, men där, man kan ju få
utrymme så in i helskottan med hjälp av den i alla fall. Byggde du en tardis till jäkel? Eller ska jag bygga alltså? Men i alla fall, om jag går till vänster här, tar mig upp för kullen på något sätt. Här kanske går, jag vet inte. Du har varit uppe och satt facklor i alla fall. Ja, den närmsta. Så. Ja, här får vi akta. Här är det din pool, ja. Du har... Ja, det här är själva poolen. Sen kan man då ha en liten underjordisk tunnel och så ha utomhuspool här borta. Nej. Det får du göra någon sån här, man simmar. Ja. Och det där var min telefon, jag har glömt att göra tyst. Den är visserligen på ljudlöst, men den låter... Jo, den här kullen gick vi och kollade på och... Om ni ser till... Vi följer här till höger så ska ni se. Vi har lava där borta också, det är rätt bra. Jag hittade en hel del lava där nere också, men det har jag helt vatten på. Okej. Okay. Jag har inte... bara hittat två diamanter, så jag kunde inte... Jag tänkte jag skulle göra en... Jag hittade 8, tror jag har hittat. För att jag har gjort hackor och sen har jag 2 kvar. Ja, ni ser kullen, den går ju ända bort dit. Och så hittar vi en ännu större stad där nere. Så att vi kan ju säkerligen trada till oss rätt bra saker också. Men den lätt. Hade inte någon sån här... vad heter det? Som man kan... Någon kista eller så. Tyvärr. Okej, okay, ja. Om inte någon av kyrkorna har det, det kollar jag aldrig. Vi kan ju gå ner och kolla. Jag ska börja springa här åt höger och bara få visa hur stort det är här. Nej, så att hela detta här uppe ska bli Duckville. Så det kommer med massa fina trädgårdar och sådant. Så att det kommer ju bli riktigt, riktigt nice till sist. Lite tunn alltså. Ja, nej, men jag tar mig ner också. Så jag kan inte slå ihjäl mig, men det går väl relativt bra. Och jag var nere här om kvällen. Alltså när det var natt. Då var alla i samma hus. Jag sprang runt och letade bara. Här då. De var det här nu också. Vi tänkte ju rama in det på något sätt. Sen har vi pratat om så att de inte skjuta rymmer lite. Eller så. Ja, eller att när vi drar på monster att de inte blir uppätna av zombies. Ja, precis. Så att vi har dem kvar. Där har kyrkan. Hittar du? Och sen ska vi ner där också. Så jag tänkte att det kanske vi kan hinna detta avsnittet. Men jag har som sagt inga verktyg med mig. Det möte i kyrkan här. Kyrkomöte. Vilket är kyrkan? Jag vet inte, är det den här stora? Nej, det var inte någon kista än här. Jäklar vad kossan skrämde mig. Den står uppe på taket på kyrkan där. Där? Vad sa du? Om det var någon kista eller något? Ja, det finns visst någon mod som tillför en kista i kyrkorna. Men... Okej. Okay. Eller någon ny kyrka eller hur? Men ska vi hämta någon, eller har du någon hacka eller så på dig? Ja, jag har inventoriet fullt som vanligt. Okej, okay, jag tar inte med mig något. Nej, jag tänkte om vi går till det här fortet här borta eller vad? Ja, just det. Helgedomen. Ja, jag kan inte. Jo, men jag har ju ryggsäcken där. Jag kan ju... Ja. Jag märkte det om sår, potatis och sådant. Vänta, jag drar igång den här magneten igen och slipper hoppa ner. Om man sår potatis och sådant så blir det fel mod. Så att då kan man inte högerklicka för att plocka ut. Så. Utan det är bara om man... Vilken mod är det? Jag vet inte. Då blir det jo, det här. Det här är väl... Då blir det här Pam's food-grej och det går inte. Pam's men om du gör frön utav den innan du planterar den igen? Ja, fröna kan man inte... Ja, men jag planterade frön. Och då när de växte upp så gick det inte högerklicka på dem. Nej, okej. Okay. Okay. Det klickar till ibland när ska få prata. Jag vet inte om det är hans eller min. Det är väl Skype eller internet. Ja, det kan ju vara Skype också. Jag har fått lite robotröst från dig. Okej. Okay. Det var ju typiskt. Nu är jag framme jag får vid det här november. Stället. Det är du också. Ja, jag hör dig. Ja. Så, då får väl du gräva och så följer jag med. Eftersom du hade hackat. Gräva i väggen här någonstans. Så typ. Ska vi se kul vi kan hitta här? Jag ska nog gå in ett steg förresten här. Där, så vi ser. Ja, det är bra, jag plockar ju upp sakerna här. Du, jag ska ta fram facklorna. Det har jag ju någon. Där. Fast det behövdes ju inte. Där var du snabb. Ja. Hur långt ner kan jag sätta en fackla? Där nere kan jag sätta en fackla.
Salt har jag plockat en del också. Ja, men det är det här Pam's. Så jag hugger bort den här pressureplaten. Eller ska vi kolla kistorna först, kanske? Ja, jag kommer inte ner. Kommer du inte ner? Nu är jag ner. Jag har tagit de två bortersta där, så kan du ta de två närmsta. Vad lugnt. Händer där? Det var, ja, det är lugnt. Okay. De två har jag kvar. Den jag står på också. Men har du tömt dem? Du höger, ja. Då tar jag bort pressureplaten så... Jäklar med dynamit där egentligen. Ja, 9 stycken. Ja, jag fick igen. Så! Jag får upp rätt mycket när jag har detta. Så jag se, vart trappen du då? Ja, du, den är ju där. Du där, har ju får... satt... grävde ju rakt ner i slutet. Gjorde, jaha, vart det jag kom upp? Så. Nej, just det, vi måste sätta en... vi gör så här. Jag gräver mig uppåt också. Ja, det går lika bra. Jag får väl ta och hugga ner det här helt och hållet. Hade du något kul? Jag hittade två svärd mest. Ja, jag har hittat svärd. Jag hittade... två järnsvärd, stål. Steelsword. Ben, guld. Nej, det var inte så mycket. Det var inte något jätteroligt, inte. Det var ju lite besvikelse. Vad är här utgången? Vilse. Ja, nej, men då har vi ju den i alla fall plocka. Jag ska upp på toppen här och se. Det finns sleeping bag här. Det är en ko ute i öknen. Han känner sig nu lite vilsen här. Men jag tror att jag har varit en del ditåt utforskat när jag har varit på vift här. Plocka med mig lite såna här när jag ändå är här. De här kaktusarna är ascoola. De kan bli hur stora och lustiga som helst. Det är någon där borta som jag vägrar att hugga ner bara för att de är stora. Kolla, jag tar det innan. Jag måste stänga av den här magneten, så. Lilla sandtjuv. Varför, vad ska du med sanden till? Glas? Glas. Det behöver vi rätt mycket, men vi har ju en hel öken intill oss. Sen, ja. Så att, ja, fast jag hugger det snyggt så att det inte blir någon massa gropar eller något sånt där, liksom. Staden där, ja, nej, men det var väl... Nej, jag är lite osäker. Det ska ju finnas någon fackla här i öknen och då har jag varit här. Men det var ingen speciell fackla precis här. Och nu kommer solen in genom mitt fönster och lyser på min skärm. Tack för den. Det var halva skärmen. Sol, vilket land är du i? Spanien. Nej. Viva Spanien. Jag springer hem och sover. Jag är på väg hem också här faktiskt. Nästa avsnitt får vi se vad vi har kommit igång med då. Nu startar magneten igen, för nu är jag ensam. Jaha, han tog på sig mina jäkla... Jag vet inte, han tog på sig skorna eller så tog jag på dem, jag vet inte. Det är någonting som lyser där uppe, jag gissar att det är... lavan. Jag tänkte ha koll på lite... Ja, just det. Kanske du vill se, så jag ska inte ta och... Jag växte en svamp in i huset. Nej, det var mitt hus, ja. Var det? Alltså, råkade du komma till ditt hus? Nej, jag gick medvetet dit. Ja. Ja, vi får se vad vi gör i nästa avsnitt här. Mycket i början här är ju och samla material och sådant innan vi börjar bygga massa saker. Mm. Nu har ju Skoffert gjort en anka till mig redan. Men jag får se vad det blir av det. Tack present för att du komma in. Ja. Sen kanske eventuellt Felonius vill in också längre fram. Mm. Tror jag. Han har lugnat ner sig lite grann kanske. Han hade lite mycket just nu, tror jag. Mm. Det går ju våga. Så, det känns konstigt. Jag är van att ha de här lådorna direkt till höger här inne. Jag har lust att flytta ner sovrummet också, varför det? Ja, men vänta, om jag gör det. Då behöver jag ju min... Den lade jag här uppe. Så du inte går och lägger dig. Ja, jag sprang runt och berget åt fel håll har jag känsla av just nu. Ankan låg kvar i luften efter att jag hade huggit ner bordet under.
Men om jag gör en... Var tog min sängvägen där? En sovplats där istället. Så. Nu blir det morgon! Så, oh, jag... Nu ser jag någonting också. Nu ser du inte var det lyser upp, men ditt hus är inte där än. Men det kommer ju lysa upp rätt bra kul när vi har liksom börjat bygga saker. Och vi ska inte ha någon kyrka eller så, för att vi är inte speciellt religiösa här, så att vi är sånt skit har vi inte. Då ska det vara typ The Almighty Church of the Duck. Men i alla fall... Det finns ju de i städerna, de kan vara kvar. Ja. Det är bara det är lite kapell. Ja, de här förorterna får vi nästan kalla dem. Ja, precis. I alla fall, ta ett lugnt, ta ett hård och ses igen i nästa avsnitt. Vi ska se om jag kanske kan börja slänga ut avsnitt 2 av veckan istället. En eller två, vi får se. Minecraft Mondays och sen kanske på lördagen också. Och sen kanske bonus. Ja, det får vi se. Det får vi se. Det har mycket man hinner. Nu är jag hemma egentligen. Jag sprang helt fel håll. Ha det bra i alla fall. Ha det bra. Hej då!